när det är extremistgrupper i närheten. Man ska ju aldrig anta att det är säkert. Det är inte bara vuxna som kan göra, och det finns många ungdomar som är engagerade i samhället och vi vill ändra på det. Det är bara att vi måste få vår plats. Och nu har man fått sin plats för att kunna uttrycka sig. Genom det här evenemanget så får vi i skolan hjälp med att på ett roligt sätt ta upp de här stora värdegrundsfrågorna som vi behöver fokusera på i skolan. Vi har fått in väldigt mycket tips just runt Borlänge med ungdomar som gör saker för att skapa förändring, som är förebilder på olika sätt i sin vardag. Och därför var det väldigt kul att få komma just hit till Borlänge där det finns de här krafterna i staden. Jag tror nu att fler ungdomar får den här, ja men om hon kan eller om han kan så kan jag också.